Roligt. Jag håller nog med dig. Ja. Det är inte skidåkning här liksom. Nej, det är inte. Jag har typ krampvarning överallt. Ja, men då. Så lägg dig ner. Gustav hälsar, ge fan inte upp nu, Jon och Rickard. Mångsbodarna tog knäcken på oss. Vi tappade så mycket där. Hade vi inte här tappat så vi hade haft en timme och inte dött kriga mot repet, så hade det varit någon fara. Men nu är det liksom för sent för allt. Och Jon har krampkänningar och har haft det i flera mil. Så, nej. Men det är bittert, är det. Det är framme. Och så vaknade jag upp i morse i starten. Och så var det, gick jag hämta skidorna hos Mattias Vane. Han hade ballat upp som riktigt. Sen var det bara att hoppa ut på spåren då. Har det funkat bra då? Hur har det funkat? Ja, det har varit jättebra. Men vi tappade en timme i Mångsbodarna för Jon hade lite problem med kameran. Och sen har Jon en förkylning i kroppen och krampkänning. Och han har ändå 17 kilo och nu har han ingen stav heller. Nej, det känns som att det jag gör är lite väl svårt för sig att åka med de här premisserna i 9 mil. Ja, jag tror att nästan just med teknikstrud i Mångsbodarna där så tror jag att vi har tagit oss lite vatten över huvudet. Vi hade ett krismöte här precis innan Mångsbodarna, eller med Oxberg här nu. Och jag tror att det lutar åt att vi packar ihop kappsäcken och återkommer nästa år. Låter som en bra idé faktiskt. Och då kanske du inte behöver köra med Livfestivalen kvällen innan, utan då flyttar vi på Vasaloppet helt enkelt. Ja, men det hade nog, men det blir ingen skidåkning heller nu på slutet. Det man bara hasa plank liksom. Så att men och lite mat kanske. Och något gott att dricka. Mycket troligt, mycket troligt. Ta hand om Jon nu och så ses vi här igen nästa år. Jag ska bjuda på middag. Tycker jag är rätt i. Ha det bra, Rickard. Tack så mycket. Ja. Precis nu är klockan 16.30. Ja, precis nu berättade jag för mig att klockan är 16.30. Och jag kan faktiskt prata lite med Jon också. Det, tjena, det måste jag göra. Berätta Jon, hur har den här dagen varit? Då? Ja, men det har varit härligt. En härlig dag. En fantastisk dag med solen. Och, ja, jag älskar verkligen att åka Vasaloppet. Du hade funderat på att åka Vasaloppet på lite mer normala betingelser. Det är bra. Jo, men det har jag gjort förut och det är därför jag tycker det är så, att jag tyckte det var så kul att filma det här. Ja, men det har funkat då. Förutom lite teknikstrul och lite annat så tycker jag att det har funkat relativt okej då. Ja, det funkar jättebra. Jag har haft superkul idag, även om det har varit lite jobbigt på slutet. Rickard, han sa att han skulle ladda för att komma tillbaka nästa år. Kommer du också tillbaka då? Ja, det var ett par att tänka till på lite först. Okej, okay. Han har lovat dessutom att han ska bjuda dig på middag. Ser du till att han bjuder dig på en god middag och någonting gott att dricka? Det är du definitivt värd. Ha en fin kväll. Ja, tack, ja, det ska bli härligt. Så du ha en vit kväll eller så du ha? Nej, det sa jag inte. Bra. Jag hörde att du sa. Då åker vi vidare. Vad säger du? Passa på då, gå och få lite tuppar. Du har inte fått någon än. Sjunger de dödsmässan där borta eller? Ja. Men du, det här repet, var är det någonstans? Det är bockarna här som vi drar ut. Ja, kom och visa. Kom och visa. Nu har vi spärrat av halva där så att ni som hade turen nu och få åka fast det har gått en minut över. Ni får förse med soppa där borta. Sen när skotern har kommit upp nu så täcker vi för här. Och då är det stängt. Vi använder inte rep utan vägbockar. Ja, okej. Okay. Tydliga och syns väl. Ja, här har vi en. Jag får gråten i halsen alltså. Bravo, tjejer! Gillar också! Gå någonstans! Där! Ta den här Vasaloppsvisan så att det blir lite fart på den. En skada drar ni mot Mora i Vasalopp. Från Oxberg 3 mil kvar. Ge inte upp. En skada drar ni mot Mora i Vasalopp. Från Oxberg 3 mil kvar. Ge inte upp. Åka, åka, åka.
kanske ska ta en trevlig till. Om vi inspirerar oss innan. Jag tror att nej, det går inte. Skidor i Vasaloppsfesten. Gör någon ska hinna. Med Robert Shoppas och Sara Nilsen. Vi ska åka skidor i Vasaloppsfesten. Väldigt många som är här bort i leden här bland de riktiga blommorna pratar danska och skånska. Men den här killen är från Mora. Vänta, nu drog de här. Kolla. Vi tog det precis över. Ja, jag vet inte om det var dumt eller klokt. Kör på då. Nu är det draget. Nu är det draget. Vi ändrar oss. Vi är flexibla här. Jaha.